Hur förändras värdet på ett bråk om jag multiplicerar täljaren med 2? Och täljaren det är ju det som står här uppe. Så till exempel om jag har 5 stycken halva och så sen så multiplicerar jag täljaren med 2 då blir det ju 2 multiplicerat med 5 genom 2. Och det här är ju 10 halva. som jag från början har 5 halva och nu när jag multiplicerar täljaren med 2 får 10 halva så betyder ju det att Värdet blir dubbelt så stort, så svar värdet blir dubbelt så stort.